Hej, jag heter Sabina Jakobsen och är lagkapten för det svenska damlandslaget. Till vardags spelar jag i CSK Moskva. Jag är väldigt glad och stolt över att få vara ambassadör för att vi ställer upp. Och jag hoppas att jag ska kunna hjälpa klubbarna att sprida alla bra aktiviteter man gör för barn och ungdomar.